Det är vågor som skapas av ljuset från verkligheten. Bryter nu in över landet. Landet där psykologisk krigföring på stor skala mot den egna befolkningen pågår som aldrig någonsin förut. Det är en fantastisk situation. Och därför, mina vänner, därför så är det också dags för måndagsmys. Ett extra mys i tiden, kort sagt. Ja, det här är ju mycket, mycket speciellt, den situation vi befinner oss i nu. Och ja, det har aldrig varit så turbulent i omvärlden som det är just nu. Det är helt säkert. Vi kan konstatera att det är dramatik på ett sätt som aldrig någonsin har förevarit. Och det är inte små saker som händer. Det är enorma händelser, helt enkelt, med en enorm geopolitisk signifikans. Det å sin sida får naturligtvis återverkningar på inrikespolitiken. Och ja, signifikativt nog så hörs ingen politiker överhuvudtaget uttala sig om den utrikespolitiska utvecklingen, om inte möjligtvis då naturligtvis i andan av den djupa staten eller för den djupa statens räkning. Som vanligt så vill vi börja med att tacka för ert benägna bistånd. Ni är otroligt duktiga faktiskt. Det är enormt vad det tar sig fort. Man blir fan förvånad. Det är otroligt bra det ni gör nu. Och genomslaget är naturligtvis helt enormt på det ni gör. Det måste vi säga. Vi är tacksamma för att ni hjälper till att dela och sprida från YouTube-kanalen och de här sändningarna alltså. Och att ni ber era vänner prenumerera på YouTube-kanalen. Att ni som vanligt stöder oss på Swish och Patreon är vi glada och tacksamma för, med gåvor och bidrag. Och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är också viktigt i de här sammanhangen. Här hemma har vi, ska vi börja lite på hemmaplan kanske, så kan vi konstatera då att Nationellt Forensiskt Centrum har en verksamhet som håller sig med såna här slaskregister som man inte får ha då. Och det kan man ju fråga sig, vi har gått igenom det förut, om det där var så där jävla lämpligt. Nu faktiskt så avgår hela den fackliga styrelsen i det sammanhanget på Nationellt Forensiskt Centrum. Och det har naturligtvis sina randiga och rutiga. Och det är väl även så att i det här landet så är inte alla som har lust att stå kvar med ansvar, det ansvar som kommer när ljuset från verkligheten verkligen slår in med, alltså, strålkastarkaraktär här ordentligt. Flodljus helt enkelt. Och vi kan ju konstatera ganska enkelt då att vår insyltning i de här sammanhangen, de, ja, den saknar motstycke och det kommer bara fram mer och mer. Och nu är det så pinsamt, så alla de här företagskopplingarna och allting som kommer ur en rad olika perspektiv och i olika sekvenser så här, de har alltid någon sån här logga med tre stycken rektanglar på något vis liksom. Ganska lika Ericssons faktiskt, fast de lite på snedden och lite rundade hörn så. Tillfällighet eller tillfällighet inte, men det verkar lite löjligt om man tar den här, ja, Red Bee, eller om man tar Joe Biden, eller om man tar Ericsson, eller om man tar det här FireEye, eller vad man nu vill. Så finns de här alltid där. Det verkar precis som man vill signalera någonting i de sammanhangen. Och börjar man som sagt att googla på de här bolagen så behöver man ju inte vara någon kärnfysiker för att hitta sambanden. De hittar man tämligen omgående. Det är samma personer. Det är Sjöqvist och hans brorsor. I vanlig ordning eller Alibaba och de 40 rövarna om man så vill. Det är bara så helt enkelt. Och det här är naturligtvis någonting som har spritt sig över hela jorden då, i 180 länder drygt då. För Kinas vidkommande så har man den djupa staten, precis som jag har sagt, hur mycket som helst inom sig. Det går inte att torgföra ännu i USA. Där måste man så att säga hantera situationen med den här dualiteten mellan demokrater och republikaner. Det
är man, där, var man står där i den delen, men så har man kommit längre i andra delar då, så det är ur andra perspektiv, så det går nog på ett ut på slutet. Vi här har att hantera då så att säga hela sörjan, eftersom vi inte har någonting annat. Och vilket vi då kan se på hur olika politiker engagerar sig i de här utrikespolitiska utvecklingsförloppen. Och det gör de ju inte alls. Så det är bara som det är med det här. Men som sagt, vi kan ha gott mod i den här sammanhangen. Det kommer att lösa sig alldeles säkert. Även om man nu kommer försöka med både det ena och det andra i repressivt syfte. Det kommer inte att lyckas. Det kommer kanske lyckas några dagar, men inte i längden. Det är helt omöjligt. Det är alldeles för många som förstår alldeles för mycket i de här sammanhangen. Så det är som det är bara, helt enkelt. Vi kan väl konstatera då att Donald Trump vet vad han gör. Och när han säger att högsta domstolen har visat noll intresse för det här med valfusket, så är det ju så att det måste ligga så att säga inom rätt jurisdiktion, och det är väl inte så kanske så att säga den lagstiftaren, hoppas jag, men den dömande delens roll att lägga sig i det här valet på det sättet som gäller den verkställande rollen. Det blir lite tokigt, och dessutom ser det ett lite så här tokigt förhållande i det här, därför att den teknologiska utvecklingsnivån i samhället är inte densamma som när den här konstitutionen skrevs. Det har Donald Trump kompenserat för i möjligaste mån genom diverse exekutivordrar, men det kommer vi tillbaka till lite senare. Men om vi då ska så att säga, kommentera vad högsta domstolen så att säga tyckte i det här sammanhanget, så tyckte man ju då att man från Texas sida inte hade gjort klart vad så att säga, det här gällde. De var liksom inte part i målet, om man uttrycker sig som så. Och det blir ju till sist någon form av brott mot valstadga och vallagar då i det här sammanhanget. Och det är så att säga den mer juridiskt renodlade biten i den, och därför är det ju så att det måste ju dras dit, annars kommer ju någon använda det som tillflyktsväg istället, så nu är ju den vägen stängd så tillvida. Men i brottmålssammanhang i andra delar så här, det går alltså inte för Texas att stämma de här fem swing statesen då, och sen ha dem som någon en entitet, så det måste finnas en svarande i det här då. Det är liksom lite skjutet ur luften det här. Och dessutom är ju då så att säga delstaterna ska ju då föreställa vara suveräna då i någon mån i det här federala systemet, upp till en viss given gräns då. Och där gäller deras egen lagstiftning, och det här blir lite tokigt då. Så att säga, rågångarna blir inte särskilt klara, och då vill naturligtvis inte den högsta domstolen riskera att, så att allmänheten tappar förtroendet på det sättet. Men det här har naturligtvis Donald Trump fullt klart för sig från början. Och det ser man också på att han har utfärdat de här exekutivorderna, och bland annat den som han utfärdade då den 9 oktober 2018. Och läser man igenom den kan man konstatera att han har ju så att säga krattat manegen för allt det här som har inträffat nu. Han har ju redan vetat om att det här ska komma att hända. Det finns ingen diskussion om saken helt enkelt. Han har inte bara suttit och kladdat på ett papper från höften, liksom. Det är inte så. Utan det här är planlagt. Det är skräddarsytt för uppkomsten av den här situationen. Varken mer eller mindre, och det finns ingenting att diskutera om. Faktiskt i den delen. Och det är väl lite märkligt kan man tycka då att det är så många som ändå tycker en massa saker men ändå inte vill acceptera det faktum att det förhåller sig på det viset alltså. Men man kan ju titta då på den här exekutivorden och titta innehållsmässigt vad det är för någonting. Och det är inte en millimeter, det finns inte en bokstav i den som uttrycker någonting annat än att det här är väldigt, väldigt genomtänkt och strategiskt planerat i förhållande till vad som idag utspelar sig.
Och det här kan naturligtvis utmynna en rad olika konsekvenser som vi har sett nu. Och, men det man måste så att säga hålla huvudtemat eller så här, den stora rågången klar för sig. Vad har det här syftat till? Jo, det syftar ju till att dränera träsket, precis som man har sagt återkommande. Och varför våra medier spelar med i det här rätt så trista spelet, skulle man kunna säga, moraliskt förkastliga spelet. Ja, det beror naturligtvis på att det kommer ha en jävla impact. Deras insatser är alltså proportionella mot den impact eller det, så att säga, den påverkan det här kommer ha på det svenska samhället. Och det kan ju inte, ingen kan sticka under stol med att det måste vara en rätt så betydande omfattning helt enkelt. Så ingen av oss kan ju faktiskt räkna upp en enda företeelse eller händelse historiskt som kommer ens i närheten av det mediala tryck som de bygger upp i samband med det här. Och det är ju då lite så att säga halvbeige, skulle man kunna säga. Därför att det är ju faktiskt, det är opinionsbildningsmässig krigföring alltså. Det är psykologisk krigföring mot den egna befolkningen, och det är väl kanske inte så där jävla snyggt. Faktiskt. Men i den delen så är det nog svårt att utkräva ansvar med avseende på det rättssystem vi har i det här landet. Något som Robert O'Brien, naturligtvis nationella säkerhetsrådgivaren i USA, har full koll på. Det här är ett jävla spektakel. Och vi kan väl också säga då att den här tekniska bevisningen gällande Dominion-maskinerna, den är ju färdig och dessutom har den läckt. Nu, dessutom, och det här med läcker kommer vi tillbaka till, hur bra det är och inte bra det är. Men hur som helst, det finns belägg, tekniska belägg, alltså teknisk bevisning för att Dominion-maskinerna har ändrat på röstlängderna, alltså resultaten. Och ja, vad ska man säga, den är ju inte så lätt att värja sig för. Eller från. Den är som den är bara. Och den kommer naturligtvis komma tillbaka i de här sammanhangen. Sen är det bara frågan om hur man ska kunna fästa det här på en rättslig grund. Och där kommer de här exekutivordrarna in bland annat. Och han har gjort flera nu dessutom. Så, och gjort komplement i, till de tidigare som har varit också. Så det här är liksom ingen diskussion om man har tänkt på det här eller inte. Det här är ju tänkt på liksom till och med på datum precis när vad ska spelas ut i vilken omfattning för att skapa vilka opinionsbildningsmässiga effekter. Det är en enorm planläggning, det kan man konstatera. Det måste gå åt en hel skock med människor för att få ihop det här. Det finns inte en möjlighet att genomföra det här annars. Och vi får väl säga det, han är åtminstone på distriktsnivå i de här sammanhangen, det är helt säkert. Han är inte ett dugg sopig när det gäller de här frågorna. Det är helt säkert. När det kommer till de militära tribunalerna så är ju det naturligtvis en fråga som vi tycker att man skulle ha undvikit i möjligaste mån. Men det är möjligt att rättssystemet ser ut som det gör det amerikanska i så mått, och det här handlar om i så fall processrättsliga frågor i många avseenden. Så det blir för knöligt. Det är inte så att de juristerna som är strategiska rådgivare till Donald Trump inte har bättre koll på det här än vad vi har. De har mycket bättre koll på det här än vad vi har. Vi kan ju så att säga inte, på den så att säga specifika nivån kan inte vi, vi har inte läst förarbeten och sånt där på amerikansk lag i de här sammanhangen. Det är bara så helt enkelt, och de är bättre skickade att göra den bedömningen, och de har gjort den bedömningen, och då är det nog så det är. Vi kan ju bara bedöma vad som kan möjligen vara fallet i det. Men som sagt, det finns ju fortfarande alternativet med lektorskollegiet idag då. Och ja, det är väl som sagt, vi håller det inte för, naturligtvis hoppas vi att det går igenom, det gör vi ju absolut. Men vi blir inte särskilt förvånade om det inte gör det, för det där kommer ju bli ganska dragigt kring det i så fall. Och ja, det återstår ju att se under dagen vad det blir av den saken. Men helt klart är att den här veckan kommer bli den mest händelserika veckan. Ja, under våra liv i alla fall, det är helt säkert. Hittills.
hittills ska vi lägga till, för det kommer många veckor nu. Det blir en jul att minnas, eller som vi har sagt i åratal, den här julen, eller har jag sagt något år i alla fall, ja, den kommer inte att bli som någon annan jul tidigare. Alldeles, alldeles, alldeles säkert är det så. Och ja, vi kan väl tänka oss att svenska medier är ute på ganska tunn is, en nattgammal is, kanske ett sluttande plan av nattgammal is till och med, skulle man väl kunna säga. Och då finns det då de här, så att säga, apologeterna för den djupa staten, då de blir mera, så att säga, snäva i perspektivet när de ska, så att säga, föra talan i sin sak då, i debatter och diskussioner. Och nu är det riktigt pinsamt alltså. Nu är de som barnungar alltså. Riktigt patetiskt är det. Och det är klart att det är väl inte så där jävla roligt att konstatera att verkligheten kryper på som den gör nu. Det kan ju inte vara någon höjdare direkt. Men som sagt, man har bäddat illa för sig själv i och med att man har lånat sig till de här jävla dumheterna, och ja, man har sig själv att skylla, varken mer eller mindre. Och de är väl inte sådär helbenägna att förlåta andra människor för sina, så att säga, försyndelser, och därmed inte heller benägna att förlåta sig själva i någon särskilt stor utsträckning. Så de sitter lite där de sitter i det här, och ja, det är ganska så uppenbart att det mediala kollektivet sitter där de sitter, och det kommer vi få se mera prov på alldeles strax. Och ja, för som sagt, det här med Red Bee är vad det är helt enkelt, och ja, vad ska man egentligen säga? Det är ju bara en liten fråga om en liten tid innan resten av omvärlden lyckas lägga ihop det här, och det är mer eller mindre uppenbart för hela jorden egentligen nu, det här samarbetet med Kina som svenska intressen har bedrivit, och bolagskonstellationer ihop och så vidare. Och jag menar Neil Shen och Nasdaq och så vidare, allt det här kokar ihop. Det verkligen konvergerar nu alltså, det blir bara så. Och ja, det är tråkigt att konstatera att Sverige inte har varit bättre moraliskt bemedlade än vad vi varit. Vi har som befolkning lånat oss till de här jävla dumheterna också. Men vi förstår också att det lär ju inte löna sig att rösta på den politiska adel som, så att säga, har vidgått det här. Det är ju bara så. Det är ingen idé att rösta på dem. De jobbar ju uppenbarligen emot oss. De jobbar för enskilda intressens skull och ingenting annat. Det är ju väldigt tråkigt att konstatera det här, hur det här slår ut. Men det är ju ingenstans som det här kommer bli så uppenbart som här för den svenska befolkningen när det väl träffar väggen. Det är helt säkert. Och det här med Burisma och Kina och familjen Biden och så vidare. Ja, det är ju faktiskt helt givet att de hyrde lokaler i House of Sweden. Det är ju det. The House of Sweden Mafia skulle man kunna säga. Det är ju inte ett dugg konstigt. Och Nasdaqs kopplingar till Neil Shen är ju inte obetydliga, naturligtvis. Neil Shens kopplingar till Malloch Brown är ju inte heller obetydliga. Neil Shens kopplingar till familjen Wallenberg är inte obetydliga. Och Dominions kopplingar till röstfusk är ju inte så små, verkar det som. Och så vidare och så vidare och så vidare i det här. Samma gubbar, om igen, Sjökvistkapsen på och av och på meny och så vidare. Det är riktigt tramsigt helt enkelt. Och det är en skock jävla töntar naturligtvis, som har spelat viktiga och breda på att de egentligen bara är moraliskt tvivelaktiga och ingenting annat. De är beredda att göra saker som andra människor egentligen inte är beredda att göra. Det är det som har lett till det här. Och samtidigt har de då, så att säga, den svenska befolkningen har ju bara fått så mycket att de inte
väljer att revoltera i de här sammanhangen. Och så har de ju naturligtvis gjorts, eller efterhand bearbetats till att bli mer och mer intellektuellt lata. Det har blivit mer och mer bröd och skådespel. Och nu är vi ju nere då, så att säga, så på en så moralisk så låg nivå att det är, alltså, och själsligt sett så är det liksom, det är en öken just nu i det här. Och det är klart, det är lätt att tappa sugen kanske, men jag skulle säga så här att det var värre för länge sedan, eller för 5-6 år sedan sådär kanske. Nu är det en gnista som har blivit en låga som har övergått till att bli en flamma och som håller på att bli en stormeld som ska förtära allt det här jävla mörkret. Och det låter ju kanske lite, ja, klerikalt eller på säga, men i alla fall inte sakralt heller, utan snudd på religiöst. Och det är väl kanske en poäng i det. Religion har ju länge varit ett kontrollverktyg, och i USA är man fortfarande väldigt religiös. Och därför så får man faktiskt rätta mun efter matsäcken i så mått, eller anpassa sig till det opinionsbildningsmässiga klimatet. Och det är ju någonting som Michael Flynn pysslar med också. Det är mycket Jerikos murar och sånt där. Vi har väl mer kanske i raljerande ordalag sagt att ja, men visst då. Vi köper liknelsen, men ja, man får ändå ha klart för sig att det är liksom semantik i det här. Det är makt som gäller som fråga i grund och botten i de här sammanhangen. Vi kan ju kanske lägga till då att även om vi gjorde det för många år sedan, så är det ju faktiskt så att på hela jorden pågår faktiskt en sekularisering nu. Och det är väl kanske någonting man ska ta lite hänsyn till i det här läget. Det kommer naturligtvis att även att gälla kristendom, men därmed är det inte sagt att det finns kristna budskap som säkert håller streck hela vägen. För det gör det. Det gör, och det gör det i andra religioner också, så det är liksom ingenting att be för. Men ja, i alla fall då, så de budskap som är, jag ska säga, väl värda att bevara som filosofiska tankar, de är naturligtvis användbara oavsett vad det sitter för etikett på dem. Det är alltså en räntebelastad skuld, det är som funktion var en EU, oavsett vilket namn man sätter på en valuta. Och det är lite grann samma sak här. En god tanke är en god tanke, oavsett om den kallas för att vara islams tanke, eller om det var kristen tanke, eller om det var en judisk tanke, eller vad det är för någonting. En god tanke är en god tanke. Och det måste man ha klart för sig. Sen försöker man ju naturligtvis så in, ja, så att säga, moment av split i, eller så att säga, splitskapande delar för att kunna ställa de här religionerna mot varandra. Det är ju själva planen då. Kapa religionerna. Alltså religioner kan ju principiellt ha varit någonting, principiellt alltså, kan ju varit någonting av godo från början, även om det inte är särskilt trovärdigt det här med att någon högre kraft har på något vis tillhandahållit en massa handböcker då, eller skrifter, för att människor ska ha någonting som vägledning. Det är nog inte riktigt så trovärdigt. Men det är ju som sagt inte huvudfrågan i de här frågorna. Det är också naturligtvis, det är många saker som händer nu, och de sakerna kommer att slå in på oss, och det är inte så lätt att få håll på vilka saker det är, för svenska medier är vad de är. Och när det gäller då den här kontrollen, det blir ju lite udda för oss i Sverige, eftersom vi har ju liksom en sån enorm Stockholmsbyråkrati med Stockholmsskola och Stockholmssyndrom i det här. Och de här begreppen börjar att komma upp internationellt mer i en större utsträckning och omfattning. Och det ska vi kanske tänka på också. Vi kommer inte att bli någon fristad för den djupa staten vad det lider. Det finns ingen möjlighet, för det har inte omvärlden råd med, helt enkelt. De kan inte få sitta här och hämta andan. Det är upp till oss att städa det här också. Annars kan vi vara helt säkra på att då sätter man en förmyndarregim ovanpå oss.
av internationell karaktär, FN eller vad som helst, jag vet inte vad man tycker, ja, reviderat FN då till exempel, inte den gamla som var styrd härifrån, det duger ju naturligtvis inte, men det begriper de också. Och ja, det är ganska så speciellt när det kommer juridikprofessorer och reder ut de så att säga rättsliga grunderna till varför olika parter agerar som de gör, och det blir ju ganska klart när det uppenbarligen har förekommit så här mycket fusk, och det är ingenting, det är alldeles säkert på att de i högsta domstolen inte tycker annorlunda på det viset, men det är inte liksom riktigt frågan, det är liksom frågan om vem är svarande och vem är kärande i de här, alltså vem är tilltalad och vem tilltalar, ja, på vilken grund då, vad är den rättsliga grunden för att väcka talan i det här överhuvudtaget, det är liksom sådana, ja, vad ska man säga, de frågorna är ju inte riktigt tydliga för folk i allmänhet, att det går liksom inte att göra ett rättsfall av en sån, eller jag ska säga ett sånt grundantagande i det här. Och det är mycket, mycket, mycket anmärkningsvärt faktiskt när de här, alltså säga, professorerna börjar ställa sig upp. Det är ju inte de som så att säga är minst rädda om sitt skinn här i världen. Men så att säga riktigt, riktigt duktiga människor på just den, så att säga, delen av amerikansk rätt. Och då är det väl kanske inte så där jättestor risk att inte Trump-administrationen har varit medveten om vad det här är för någonting. Det måste ha varit så. Det kan inte ha varit på så många andra sätt. Det är naturligtvis lite önsketänkande då att det här ska ändå avgöras i en domstol sådär. Men, och det kommer ju naturligtvis att hamna i domstolen, men frågan är så att säga under vilka förutsättningar och vad ska vara så att säga, vad kommer saken att gälla? Det är ju ingen snack om att det finns folk som har begått olika typer av kriminella handlingar i det här, och de kommer naturligtvis lagföras för det. Och det i sin tur kommer naturligtvis kunna utgöra grund för vidare resonemang i det här. Om det nu går att belägga att det är så, ja, då är det ju faktiskt en sak, ett sakförhållande. Och då kommer det sakförhållande i sin tur kunna utgöra grund för det här vidare. Och ja, att armén mot flottan eller marinen i amerikansk fotboll får besök av presidenten kan ju möjligen ha hänt förr, men inte i alla fall på militär anläggning där den här matchen gick nu, och till sällskap hade han också Michael Flynn. Och ja, det är som det är. Det fanns ett skäl till det, och det kommer vi också tillbaka till. Det finns inga möjligheter annat än att det här har varit planerat väldigt, väldigt länge, och det ska mynna ut i det som kommer. Det är helt säkert. När vi återkommer då till det här spektaklet med House of Sweden, så är det en byggnad i Washington DC, och där ligger den svenska ambassaden och diplomatiska beskickningar och så vidare. Ja, för Island och Liechtenstein och så vidare. Det är en, ja, en stor historia. Och vi har många sådana i USA av någon anledning. Och som sagt, det är förunderligt att ges så mycket, vad ska jag säga, företagsfördelar till svenska bolag av den amerikanska befolkningen. Det är snudd på häpnadsväckande till och med. Och ja, det beror ju på det ena och det andra helt enkelt. Och när Hunter Biden ordnar kontor till Joe Biden i House of Sweden, då får vi väl nästan anta att Joe Biden är inblandad i det här. Det i sin tur är ju smått häpnadsväckande att FBI har missat. Det måste man säga. Och ja, Donald Trump, han tycker att
Bill Barr, han kunde gjort mer på jobbet. Det ska vi återkomma till. Men vi får nog ha viss förståelse för att Bill Barr inte beter sig som om han vore någon jävla demokrat under Russiagate. Det här med läckande förundersökningar som annars ska då hållas under förundersökningssekretess. Det är vad det är helt enkelt. Och det vet Donald Trump. Dessutom ska man ha klart för sig. Han sitter inte och gissar och chansar på det ena eller andra. Och att det här, de här utspelen verkar mer eller mindre sanslöst dumma då. Ja, visst. Men som sagt, opinionsbildningsklimatet är vad det är. Många kräver hämnd och så vidare. Det är inte så att Bill Barr inte fattar det här. Det är helt säkert. Att han skulle ställa sig upp och läcka om att det pågår förundersökningar mot Hunter Biden från justitiedepartement han själv är chef i. Eller över. Det finns ju inte på en karta, så dum är han inte. Varför skulle han göra det? Det är precis vad de anklagade demokraterna för att göra. Under de här 4 åren. I alla undersökningar som har varit. Och det är väl ganska... Jag är lite förkyld. Så det är bara så. Men jag tror inte det är corona faktiskt. Jag tror man kan bli förkyld utan corona. Faktiskt, även om inte någon annan i Sverige tror det snart. Nej, men det är klart att alla fattar att covidiotinen är vad den är, kort sagt. Det är bara så. Och när... vad man ska säga så här då. Att egentligen är det ju inte dags för hämnd nu heller. Och precis som att det är så många som ropar på hämnd. Och det kommer ju inte göra någonting bättre. Hämnd föder hämndlystnad. Varken mer eller mindre. Det är det som händer. Och ingenting annat. Och det kommer i sin tur bara bygga vidare på den här konflikten. Det är som att sträva efter hämnd, det är att försöka cementera en innevarande konflikt. Det är bara så. Det är bara så. Och det, alltså det bästa som finns att tillgå, det är ju alltså att hålla sig till den lagstiftning och de regler som ändå gäller lika för, ska gälla lika för båda parter. Det är den bästa metoden. Det bästa metodvalet i det här. Och det är väl lite halvtråkigt kanske när engelsmän skriver "It's time to apply for residency in Sweden today." Vi förlåter er aldrig, sa ju Margot. Och så minns vi i alla fall. Och ja, tråkig historia det här helt enkelt. Och Bank of England varnar för att det kan bli möjliga störningar i Storbritanniens finansiella system efter en Brexit. Ja, nu kan det hända massa olika saker snabbt. Det går, alltså, det är en enorm hydra som ska bekämpas simultant på ur en rad olika perspektiv globalt. Och det här ska ske samfällt koordinerat och får inte spricka i sekvenserna. Det måste komma i rätt ordning. Och det är alltså inte så lätt att åstadkomma så där bara. Det kan vi konstatera. Det gör inte vem som helst hur som helst. Det är alldeles säkert. Och det är väl, ja, kan man säga att de säger så. Ja, vad ska de säga? Systemet är skuldmättat. Det finns ingen diskussion om. Och allt det här andra, det är ju så här kosmetikan sminkad gris för att ska se ut som något annat. Men det är som sagt som vanligt som vi brukar skriva så här. Monkey in silk is a monkey no less. Det är verkligen så. Det spelar ingen roll vad du klär på den där apan. Det är en apa. Det är bara så. Och det ska man kanske, ja, tänka lite mer på just nu. För det är viktigt. I Tyskland stänger man skolor och affärer. Och ja, drar ihop allting så mycket man kan. Och det kommer man försöka göra här också. Såklart. Det, men i Tyskland finns det en schism. Eller vad vi ska kalla det för. En delning, en spricka i det här. En del som tillhör den djupa staten vill stänga ner då för att låsa situationen, för att få handlingsfrihet, medan andra då tycker att det är bra att protestera mot den här jävla covidiotin helt enkelt. Och de är till exempel ganska mer eller mycket mer förtjusta i att kliva mot USA
när det gäller Nord Stream. Och ja, det här innebär ju i sin tur att kommunikationen mellan USA och Tyskland kommer surna och så vidare. Och hej då NATO och hej då EU och så vidare här. Men det där tror jag ni kan nu ganska bra. För det har vi så att säga tjatat om ganska mycket. Och Sverige börjar överväga att införa e-kronan på grund av det oerhört komplicerade tillståndet i landet med covid-19. Det har ingenting med någon skuldmättnad att göra. Ingen alls. Ja, det är faktiskt lite halvlarvigt att sitta och säga det här igen. Men det är viktigt att poängtera vad som är grunden till det här. Varför de andra, eller så att säga, inga andra i princip, adresserar grundproblemen i de här situationerna. Och dessutom adresserar inte heller den utrikespolitiska utvecklingssituationen globalt. Eller geopolitiskt ska vi kanske säga egentligen. Men det är som det är. Och det kommer fram då hur vilken typ av inflytande utövar då det kinesiska kommunistiska partiet på demokraterna och på medierna i USA. Och ja, Neil Chen, han har ju det inflytande han har naturligtvis. Och det här mutandet av familjen Biden, det är ju vad det är naturligtvis. Och sen ska vi inte glömma bort de här tre rektanglarna då. Och där har vi det här Red Bee igen då. Och det är ju inte exakt lite grann då som de förfogar över. Det är ju en hegemon av rang i mediala sammanhang. Det kommer inte och komma undan det här med Panda Electronics, Red Bee och House of Sweden. Såklart inte. Det sitter ihop bara, är så. Och det är bara frågan om när de ska börja adressera Sverige öppet i det sammanhanget. Något annat är det inte tal om. De klarar också av att när de kommer till House of Sweden så vet de ungefär vilka svenska bolag. De är inte obekanta med att Ericsson har hand om telekominfrastrukturen i USA och kraftförsörjningen till stora delar också då. Och att Ericsson utgör ett nationellt säkerhetsintresse och har bolag ihop med kinesiska staten Panda Electronics till exempel då, och så vidare och så vidare. Det har amerikanerna klart för sig på den nivån. Så det här är uppenbarligen bara ett spel. Och det spelet handlar om att kratta manegen opinionsbildningsmässigt för att folk ska bli mottagliga för den information som komma skall. Och ja, jag känner som jag faktiskt har sagt det ett par gånger tidigare. Ja. Och ja, det är en österrikisk parlamentsledamot som tycker att det är dags att benåda Julian Assange. Vi tycker naturligtvis det också. Det har vi tyckt en stund. Och ja, det är väl inte sådär jättekonstigt helt enkelt. Och han säger ju öppet rakt ut att det är Julian Assange bekämpar den djupa staten. Ja, en svensk klarar i alla fall av att räkna ut då om den svenska staten är för eller mot Julian Assange. Det klarar vi säkert, eller klarar de flesta säkert av. Och utifrån det kan man väl då så dra slutsatsen att den svenska staten som sådan inte nödvändigtvis verkar till det allmännas frommas bästa eller så. Det kan man ju säga i alla fall. Och det är ingen anledning att ta vaccin i Australien, säger då den högsta ansvariga för den frågan. Lite anmärkningsvärt, eller? Inte exakt samma ljud här i Sverige. Australien är ett Five Eyes-land. Med allt vad det innebär. Five Eyes är någonting som kommer att försvinna också. Med tiden. Och det är väl lika väl det, om vi säger som så. Det är
ganska så mycket ekonomi på spel, om man ska säga. Men återigen, alltså, allt det här bygger på en överskuldsättning eller en skuldmättnad då, som käkar upp all likviditet. Räntekostnaderna är helt ohanterliga på planeten sammantaget och även i länder. Och förr eller senare så har vi det här nere på individnivå faktiskt. Om då vi säger att Wallenberg är de enda som har pengar kvar då, så måste de fortfarande hantera resten av jordens räntekostnader för att inte bankernas balansräkningar ska behöva realisera kreditförluster. Och det kan ju bli lite tjurigt faktiskt. Det är ganska stora pengar det handlar om faktiskt. Och ja, det blir ganska sådär halvlarvigt när så att säga folk protesterar inom ramen för det rättsliga systemet för vad som har inträffat i USA. Och då kommer naturligtvis då den här lätt panikartade skocken med silkesklädda apor att försöka göra gällande att de här människorna, de måste helt enkelt stängas av från all politisk verksamhet fast de håller sig inom ramen för det rättsliga systemet och vad som är så att säga juridiskt passligt. Det är ju lite speciellt. Det säger någonting om stressnivåer i alla fall, skulle jag vilja påstå. Och som sagt, House of Sweden kan ni ju kolla på. Det är ju ändå speciellt då att Joe Biden ska ha kontor där. Och ja, hur den här ja, vad ska man säga, situationen ser ut, och de har inte gjort något åt det hittills. Men som sagt, William Barr, han pågår en utredning, ska inte han säga någonting överhuvudtaget om någonting? Och det är klart man går till botten med utredningen så tillvida man så att säga släpper inga trådändar, alltså de ska knytas upp alltså i utredningsarbetet, och det kan man ju förstå att ta tid. Men det är ingenting som så att säga Trump-administrationen som sådan inte har förstått från början. De trodde nog, visserligen kan man absolut sympatisera med att de uttrycker att det här var större än vi trodde, absolut alltså. Ja, men man måste ändå tänka sig så här, att om man inte tar höjd för eventualiteterna, alltså omfallen, ja, då kommer planeringen att bli otillräcklig, punkt slut. Så är det också. Och då är kanske inte just den här motståndaren man ska välja så där och köra lite på chans mot. Man måste så att säga ha ett rätt så utvecklat strategiskt arbete till grund innan man företar sig en sån här övning. Den har ju aldrig gjorts förut heller, så. Men vad ska jag säga, man måste ha själva principerna klart för sig innan man börjar. Det är helt säkert. Och ja, det är väl svårt egentligen att se att de här, med hänsyn till vad vi står idag, så är det liksom svårt att se att vad har egentligen varit då motgångar i det här. Mm. Det är inte så lätt att se egentligen om man tänker efter. Däremot kan man ju dels tänka sig att man har så att säga utfört vissa eller genomfört vissa förlopp ur ett opinionsbildningsperspektiv, och sen har man kanske ändå haft någon form av tanke på att det kan gå ändå då, liksom. Men det kan inte liksom vara huvudtema i den tanken. Så kan det bara inte vara. Men som sagt, det handlar om opinionsbildning. Har man opinionen med sig, då kan man göra vad man vill. Har man den inte med sig, då sitter man där man sitter helt enkelt. Och ja, Kamala Harris, det går ju inte sådär skitbra för henne heller. Hennes man är inblandad i att ha arrangerat de här dealarna med Kina. Och det kommer naturligtvis att sätta sin prägel på hennes framtid i en eller annan omfattning. Det kan vi vara helt övertygade om. De här brottmålen är naturligtvis viktiga att få igång. Också därför att man vet ju inte hur det kan gå. Säkert kan man aldrig veta i den andra ändan. Och då ska i alla fall de här brottsutredningarna pågå.
och inte kunna stängas ner. Och det har man naturligtvis sett till att så är fallet. Ja, och som sagt, det är inte sådär jättetroligt att Donald Trump inte kände till då att, så att Texas inte har visat ett juridiskt erkännbart intresse där en annan stat håller på med sin valverksamhet. Alltså det är bara så. Det måste man ha fattat på från början. Man körde den då, så att säga. Det kan inte vara så mycket annat. Helt enkelt. Och när vad händer då när de här elektorskollegiet ställer på då? Men ja, det är ju som det är. Det är så att det finns någonting som heter trolösa elektorer, och ja, de kan få väldigt dryga straff, $1,000 då, om man inte röstar som man är åtsagd då. Och ja, möjligtvis kan väl, man skulle kunna tänka sig att Donald Trump lägger ut pengarna själv då, om det skulle komma an på den delen. Men det kanske inte är så snyggt. Men hur som helst, det är ju inte så mycket att buda om, helt enkelt. Det kommer att bli som det ska. Frågan är vilken väg det tar här nu. Och ja, det får vi se idag vad den, så att säga, lörpan är värd, eller kortet är värt. Men ja, jag vet inte. Vi lutar mer att det är en lanka, alltså ett slaskort. Men ja, vi vet inte, helt enkelt. Det är, när YouTube går ner idag, så vet du fan, alltså. Det, ja, det behöver inte sakna samband, helt enkelt. Och det Kinas kommunistiska parti hade nu, eller har nu blivit avslöjade, och nu, ursäkta mig. Ja, och det är ju liksom intressant om i Kinas kommunistiska parti som avslöjar läcker. Aha. Ja, den här läckan var i juli då, och det var samma tid som Steve Bannon var i Kina och flaggade för massa olika saker som, ja, kommunistiska partiet skulle avsky. Och Xi Jinping, han har tydligen accepterat då, han har inte, i alla fall inte har märkt hittills, protesterat vildsint mot de här listorna. Och det kanske säger någonting också, ungefär som jag sagt tidigare. Man måste städa den amerikanska staten innan man kan ge sig på den kinesiska. Det är bara så, faktiskt. Och då naturligtvis i det här läget så förstår alla att Ericsson måste komma att lämna USA. Och naturligtvis kommer man dra sig mot Kina. Bara för att kunna konstatera att där är man inte heller välkommen vad det lider. Sådär. Det kan inte bli på så många andra sätt i den delen. De här strategiska partnerskapen, de kommer så att säga spricka. När det gäller till exempel CNN och Expressen. Då är det vad det är. Och lustigt nog så, när den här läckan då kommer, så publicerar man då, gav man 4 stycken länder tillgång till den här. Och det var då England och Australien, båda två med i Five Eyes. Och det var Belgien, en ja, gammal kolonimakt i de sammanhangen. Och sen var det en förläggare i Sverige. Vi kan inte alls räkna ut vilken förläggare det kan ha varit. Det kan väl inte ha varit den största i alla fall, eller nej? Ja, och då sätter man, så att säga, en rätt så hård press ur ett internationellt perspektiv på den förläggaren. Och det är ju ingenting som missgynnar den djupa staten. Det missgynnar grovt den djupa staten. Men det gynnar den svenska befolkningen rätt så rejält. Och det ska man väl inte tacka nej till sådär. Men det kanske säger någonting också i de sammanhangen. Det är naturligtvis ingen slump att en svensk förläggare är bland de 4 utvalda som får ta del av den här listan på människor i det kinesiska kommunistiska partiet som håller på med och infiltrerar andra länder.
Man kan ju säga så här att för kinesisk underrättelsetjänst vidkommande så är det där en katastrof. Och då måste man ju säga så att de där måste ju mördas på minuten. Om man skulle ta det här på allvar alltså. Så. Det där är ju ganska dåligt. Tänk om den här miljonen gubbar helt plötsligt börjar skvallra och söker politiska asyl allihopa. Man kan ju lägga ner kinesiska underrättelsetjänsten efter det är helt garanterat. Det är faktiskt helt garanterat. De börjar tala om alla immaterialrättsliga tillgångar de har stulit och så vidare i all oändlighet. Alla de har mutat och så vidare och så vidare. Det blir inte så där jätteroligt i andra änden. Faktiskt. Då måste de här mordkommandorna på 3500, de måste jobba skift då. Det är helt säkert. Det gör de inte verkar som. Och ja, möjligtvis kan man säga så här om truppsammandragningar och så där när det gäller kinesiskt vidkommande, så kan vi nog nästan säga så här. Det känns som att det är en hel del kinesiska medborgare som skulle kunna plockas hem i olika sammanhang eller ur olika perspektiv. Och det är ju faktiskt lite speciellt. En annan detalj som de här filerna avslöjar då är, den här läckan avslöjar då, är ju då några företag som är med i de här sammanhangen. Och som av en händelse då, så är då Pfizer och AstraZeneca ibland de företagen. Och det måste väl ändå anses vara en väldig tillfällighet. Och då undrar ju vän av orden, då ska vi då, om vi nu tycker att de är en rå och hemsk kommunistdiktatur, visserligen har vi ju svenska bolag där och så vidare, allt det här som är inte har, eller vad vi ska säga då, men ändå tvungna att erkänna att vi har. Men man måste väl säga så här kanske då, att inte nog med att de här kommunisterna försöker få världsherravälde och infiltrera och såna grejer som våra medier då proklamerar att de faktiskt försöker göra. Men nu visar det sig så här att även AstraZeneca och Pfizer, de vaccin som vi ska ta, de kontrolleras i en okänd omfattning av de här samma kinesiska intressena. Nu kan man säga så här, nu börjar paradoxerna bli uppenbara. Och det här måste befolkningen se. Och det är därför det spelas ut som det gör. För att de ska kunna se det. Det är inte svårare så. Och militärtribunal hade vi som så här bild här. Och det är som sagt, det beror på att möjligen är det så att det kommer att gå mycket till militärtribunalen. Eller också så kommer det att reda sig med lektorsvalet. Det är väl ungefär där vi står idag. Och vi får ju se vilket det är idag då. Vi hoppas på att det blir olydiga elektorer och de betalar sina $1000 i böter och så. Ja. Och då kan man ju säga så här också, att det är ju en annan metod att få till en rättslig prövning mot de här elementen som har. Om de nu hävdar att de är medvetna om valfusk, då har ju de försökt skydda vallagarna. Och det kan man ju säga, så det har de ju täckning för. Men då måste det ju bevisas det. Men nu finns det ju teknisk bevisning, så det kan de ju liksom inte, de kanske inte ens behöver betala de här $1000. Faktiskt så. Och på så sätt så får man också en så att säga, rättslig grund för vidare processer i det här. En tanke alltså. Mm. Och det är väl också någonstans så att ett tecken på var det här befinner sig någonstans, det är ju det att om man nu anklagar en massa människor för olika saker och man säger att den och den har gjort det och det och det och det, och i Sverige är det ju inte så vanligt så att säga, men ja, mer för kändisar gör ju det för det ska se ut som några faktiskt bryr sig, men annars så kan man ju säga så här, förtalsrättegångar eller sådär defamation-grejer, alltså defamation. Och det är ingen stor grej i Sverige, för det finns liksom inga skadestånd att vinna på något sånt. Liksom. Och så säger de att de gör för principen ändå och så vidare. Bla, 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 bla. Men så är det inte i USA då. Att när någon blir så här uthängd publik nationellt, då finns det rätt stora belopp. Om man tittar på den här killen som, så att säga, med hatten, maggahatten där, som såg och skrek åt den här. Nej, han skrek ju inte. Det var indianen som håller på att tracka honom. Och sen så stämde man då CNN och de här för det här. Och för att ha, så att säga, olovligt misskrediterat det här. Och det vart ju ett rätt substantiellt belopp, om det vart $150 miljoner eller vad det var. Ja, det var ett gäng miljoner dollar i alla fall. Och
Då kan man tänka sig så här, att alla de här människorna som har blivit misskrediterade för att ha begått de här valförseelserna, för brotten då, mot vallagar och sådär, att inte en enda av dem har väckt stämningstalan i sak mot de här som uppenbarligen snackar massa skit, säger de då, tycker de. Ja. Hur kommer det sig? Alltså, om inte det speaks volume, då vet inte jag vad som gör det. Hade de minsta chansen att tjäna de enorma pengarna, då skulle de ha tagit den för länge sedan. Det är helt garanterat. Problemet är nu det, att i händelse av en rättslig prövning i det sammanhanget, så kommer det att komma fram någonting de inte vill ha fram. Och därför kommer det inga stämningar överhuvudtaget i något som helst sammanhang i det här. Och det ska man inte glömma bort. Det är rätt så grundläggande. Vi påtalade det lite löst faktiskt, men ja, det var väl inte så där skit populärt kanske i alla lägen. Eller ja, så det gick inte hem helt enkelt. Och det här lilla historien med forensiska resultatet som har framkommit då, det blev belagt med, så att säga, tystnadsplikt, alltså det fick man inte tala om. Och det i sin tur säger ju en del om hur rättssystemet förhåller sig moraliskt. Man skulle ju kunna tycka att det var någonting som vore intressant för, och väldigt viktigt för den amerikanska befolkningen att känna till. Men det var det alltså uppenbarligen inte. Men i det fallet så var det någon som läckte i alla fall. Och det kan man ju, så att säga, visserligen ska inte William Barr läcka en massa saker hit och dit. Han ska göra sitt jobb och inte springa runt och vara partisk, va? Men här är det alltså någon annan som har läckt det här, och det är naturligtvis att det här resultatet, de som har resultatet kan ju vara flera stycken, och det är nog svårt att få någon för det. Helt enkelt. Och det får vi ju se nu vad det här leder till. Det är inte så där jättemycket att orda om när de här brottmålen är igång då. Så att säga, det finns ett par counting som är, så att säga, rättegångarna är redan igång för den här brottsligheten. Och som sagt, det är inte så jävla många som är pigga på att stämma mot, helt enkelt. Och det säger vad det säger. Och när de här, så att säga, är fasta i köttet, står på fast mark, i alla fall fast grund, ja, då är det som det, helt enkelt. Och ja, det kommer ut allt mer. Det finns till och med på Sky News att kinesiska kommunistiska partiet aktivt har infiltrerat väst under hur lång tid som helst. Ja, men som sagt, det gäller att hålla det här enkelt så folk ska förstå. Det är Kina som är dummingarna och väst är snällingarna, helt enkelt. Så, och djupa staten, den tjatar man visserligen om Drain of the Swamp, men vi kan inte ta in den parametern i ekvationen ännu. Man måste hantera de enkla grejerna först innan man komplicerar och säger att de här delarna består i sin tur av en tredje del som ingår i båda. Det duger inte alltså nu. Man måste ta en, så att säga, lite pedagogiskt långsamt, helt enkelt. Man får ta det i delar, kort sagt. Och Dominion köpt av Kina, ja, det är ju så. Kommunistiska partiet där, och det är vår gamle fine Neil Shen, Nasdaq Neil Shen alltså, som tjänade pengar genom att, så att säga, kliva in på Nasdaq. Och Nasdaqs, de som kontrollerar Nasdaq tyckte det var jättebra naturligtvis att han gjorde det. Och sen satt han där han sitter. Helt enkelt, inte mycket att be för. Och jag vet inte där med vad vi ska säga, att ja, är det någon som på allvar nu verkligen, jag tror att det finns ingen entitet utöver, liksom, det finns politiker och allt det här och folksuveränitetsprincipen, och all offentlig makt utgår ifrån folket, och ekonomin har ingen påverkan på det överhuvudtaget. Alltså, om man tänker sig ur det perspektivet, det kan inte vara så många längre som faktiskt tror på att inga politiker ljuger och de skulle aldrig sko sig själva på det allmännas bekostnad och så vidare. Vi har nog kommit rätt långt ifrån den punkten nu.
Och det är vad som krävs också för att vi ska kunna åstadkomma en förändring. Vi måste en bra bit till, absolut. Vi har kommit långt på väg. Och det kommer aldrig, det finns ingen väg tillbaka överhuvudtaget. Det gör det inte, så det är bara som det är. Det är bara att stå på och det här kommer att gå bra. Det finns ingenting annat, helt enkelt. Och ja, det är naturligtvis när FN-chefen... ja, jag vet inte... kommenderar världsledarna att deklarera klimatkris liksom. Men shit alltså. Ändå. Det är lite på. Har ingen, han sovit liksom sista året eller? Mm. Nej, det är inte mycket att be för. Alltså. Det är bortom löjligt. Och återigen, även om man råkar vara högt upp i FN-gasverket så är en monkey in silk. Is a monkey no less. Och det är bara att konstatera det. Det spelar ingen roll hur mycket så att säga lackskärmmössor och guldgaloner de klär på apan alltså. Det är en apa likförbannat. Och det är inte mycket att diskutera helt enkelt. Det är cyberattacker som oroar Sveriges banker allt mer. Det tror fan det. Och det är naturligtvis jätteoriginellt, tycker vi då, så det är en okänd förövare som skapar omåttlig ekonomisk förödelse som dock inte ska påverka det allmänna förtroende för den långsiktiga funktionaliteten och hållbarheten i det valutafinansiella system som på mekanisk grund gör allt färre, allt rikare på allt fler människors bekostnad. Genialt! Ja, man kan ju hålla på och raljera med det hur mycket som helst. De fortsätter att mata, helt enkelt, jävla töntar. Slut, så bara. Och det finns ingenting att säga egentligen om vi har sagt det en miljon gånger. Och det går bara åt samma håll. Det rullar lite lutar helt enkelt. William Barr säger då att no evidence of widespread voter fraud. Ja. Nej, men han ska så att säga hålla sig till sak. Han ska inte ta en massa... alltså partipolitiska ställningstaganden, det ska han inte göra i det här. Då tappar han all trovärdighet. Då visar ju det, om han gör det nu så säger ju det att men då är ju så att säga justitiedepartementet ett politiskt bolter, ett politiskt verktyg. Och det måste man akta sig för. Han ska ju främst, eller första hand, tänka på förtroendet för juridiska systemet i det här. Sen må det vara så dåligt som det är eller så bra som det är. Men han ska i alla fall akta sig för att göra utspel som ger intryck av att han inte förhåller sig objektiv eller försöker hålla sig objektiv i alla fall. Och det är trofan det om han la sig i det här. Det skulle komma att höras efteråt. Det är helt säkert. Och han vet om det. Han är liksom inte så dum. Så ja, han läcker sekretessbelagda alltså uppgifter. För att på något sätt lägga sig i den här delen av, eller så att säga, den verkställande delens valhantering. Det, han ska ge fan i det kort sagt. Och det vet han. Men han vet också då, det skapas ju ett annat litet tillfälle, ett litet kort som så att säga blir en flygande tvåa av det där, men inte riktigt, men man kan säga så här att Trump har ju några stycken alternativ. Han har ju så att säga de här exekutivorderna i botten och de innehåller ju en massa befogenheter hit och dit, och sen kan man säga så här, han har ytterligare ett kort som jag inte tänker på så ofta, det är det här med avklassificeringskortet. Och någon demokrat har väl i alla fall förstått det. Det där är nog ganska mycket mer allvarligt än det mesta annat. För om det nu bygger på opinionsbildning, allting, och så att säga, har man opinionen med sig, så kan man ju säga så här att det finns rätt mycket militära och underrättelsetjänstmässiga arkiv som innehåller rätt mycket uppgifter som förmodligen inte skulle gynna den demokratiska djupa staten. Helt säkert är det på det viset. Helt garanterat. Och ja, man ska säga, när ska det här portioneras ut? Ska det portioneras ut efter elektorerna, om de vinner, eller ska så att säga, det vara en del under julfirandet? Så att säga, man kan ju då lätt tänka sig så här, när har folk mest tid att
ta till sig den här typen av information? Ja, det är naturligtvis under julhelgerna. Så är det ju. Då har de ju tid med det. Så det lär ju bli en jul utan dess like. Ur den meningen i alla fall. Eller ur det perspektivet. Och det finns ju allt ifrån 9-11 till Kennedy-mord till gud vet vad i de här sammanhangen. För att inte tala om hur mycket det måste finnas med grisbukter och ja, och så vidare. Det är hur mycket som helst och ja, det kommer inte gynna Sverige. Det är helt säkert faktiskt. Helt säkert är det så att det där kommer att bli något riktigt, riktigt tråkigt för svensk vidkommande. Och Pennsylvania tycker att senatorn där, han tycker att de står fast med Trump. Det här är Kalanka, alltihopa. Och ja, det var bara att ja, slå ihop klackarna tyckte han. Nu står vi upp här för det här. Och ja, en del intecknar sig väldigt hårt nu tycker jag. Men det är som sagt, de vet vad de gör helt säkert. Men som sagt, det här har varit planerat länge. Och det är förmodligen mer underbyggt och välarbetat i botten än vad vi kan se. Helt säkert också faktiskt. Tyskland tycker att det här med Nord Stream, det är ganska bra. Så, nu. Och det gör ju att sprickan vidgas där. Samtidigt som de vill stänga ner tycker några att de ska ta dit Nord Stream. Och det stöder det. Och det är som det är. Här i Sverige har vi fortfarande ingen så att säga, sån situation att det blir en spricka. Det är vi som är så att säga, på horisontalplanet här. Vi är vad som finns här för att motverka den här skiten. Och något annat finns inte. Och det saknas så avgörande delar för att göra en, så att säga, en analys ens värd namnet. På så många håll så det är som det är, kort sagt. Man är inte särskilt bevandrad i det här med ekonomi och skuldmättnad. Man kan inte så mycket om geopolitik, man vet faktiskt knappt vad ett strategiskt naturresursflöde är för någonting. Man vet inte vad det moderna kriget består av för någonting och så vidare. Och själsligt sett, ja, då är man ju svensk helt enkelt. Då är man filosofiskt materialistisk och tänker främst på sin egen nytta. Sin guldgrävarspänst. Och det är som det är med den saken. Det är tråkigt men sant. Och ja, Arizona, de tycker att några elektorsröster kommer i vart fall inte Joe Biden att få, det är helt säkert. Det är bara så. Och de tänker bli såna här olydiga elektorer. Och en av de här gubbarna, han säger kort sagt, Fincher heter han. Jag kommer se er alla i domstolen helt enkelt. Det är bara det. Och ja, som sagt, det är ju ganska så... Man kan väl nästan tänka sig att om man väljer sånt uttalande så är han i alla fall rätt säker på att han inte är ensam så. För att bara kliva in där och göra det för, och sen gör ingen annan det, då är han ju bara, då sitter han ju där och sitter. Men å andra sidan kan man säga så här, han kommer ju se dem i domstol och i den domstolen ska det fastställas. Om det har begåtts någon valfusk eller inte, då. Om han gör sig, agerar utifrån en korrekt rättslig grund i det. Har han sett valfusk, han naturligtvis inte stödja det här. Så är det. Och ja, det är ju om igen med samma sak. Det är Sverige här och det är Sverige där. Och Sverige investerar 2 miljarder dollar, alltså 20 miljarder spänn i flygplatser i Vietnam i det här rådande ekonomiska läget vi har här nu. Anmärkningsvärt, sanna mina ord. Ja, det är ganska bra om ni kollar på det här Sweden Invest, eller Invest Sweden kanske det heter. Det är nedlagt nu för de hade ingen bokföring, häpnadsväckande nog. Och det här är någonting som har, och nu heter det då Business Sweden. Och det här sitter ihop med ja, Exportkreditnämnden och Sweden Abroad och ja,
Karin Enbom och Barbro Enboms syrra och lalala. Och sen sitter de ihop med Epstein då som vanligt. Och så sitter allt ihop. Men ingen känner varann. Och det är bara som det är i fulla ordning. Och det är inte ett dugg korrumperat någonting någonstans. Whatsoever. Men det som sagt, det blir vad det blir nu. Och ja, det är... En del drar på lite. Ja, alltså, det finns republikaner som säger öppet nu att nej, ni ska till Guantanamo bara så rakt av. Och ja, jag tror inte folk slänger sig med så, eller håller sig med sådana uttryck utan att ha någonting på fötterna. Sen i vilken omfattning det här nu effektueras i den ena eller andra riktningen, det återstår nog att se förhoppningsvis. Det ska inte vara så att säga någon galen körning, det tjänar ingen på, det tror jag inte heller kommer bli fallet. Men å andra sidan är det ju en rätt så rejäl bumling det här med den amerikanska djupa staten också, så ja, det går väl inte att vara allt för kategoriskt med den delen då. Och när Kina går ut och säger så här att sparka ut företag från den amerikanska aktiemarknaden kommer inte minska investeringarna i svartlistade kinesiska företag. Då är det som vi sa här för några mysen att ja, men om man nu tar bort marknadsplatsen så att säga, det finns ingen marknad. För marknaden är marknadsplats. Och en sån liten detalj som Nasdaq då, det är ju så att säga där alla de här kinesiska bolagen är noterade. Det kanske kan bli lite kännbart om en sån försvinner. Och man skulle rent av kunna tänka sig så här att det här är någonting som har skett samfällt, koordinerat mellan de som motverkar den djupa staten i Kina och USA. Faktiskt. Och det, så att säga, det kommer att drabba Nasdaq helt säkert. Ja, det är så att säga rätt många detaljer i det här som kokar ihop till samma sak. Och nu måste jag snyta mig igen. Jag dyker. Ja, och ja. Det har varit stopp idag globalt på Gmail, YouTube och några andra sådana här Google-firmor. Ja. Då kan man väl säga så här, det behöver inte vara ondo med avseende på elektorsvalet. Det behöver det inte vara. Absolut inte. Det kan vara riktigt bra det här alltså. Vi vet inte, men vi ska inte utesluta varken det ena eller andra. Det ska vi aldrig göra, och det gör vi inte heller. Det kommer att bli bra som helhet, helt säkert. Och det är dramatik i vardande, så man kan väl säga så här att de här exekutivorderna som har kompletterats nu då, och dessutom ska vi säga så här att John Ratcliffe, så att säga, han ska 45 dagar efter att man har noterat, eller alltså så här att 45 dagar efter valet då, och då ska han, om man har upptäckt valfusk då ska han redovisa det här och se om det har varit, eller redovisa om det har varit utländsk interferens i den här hanteringen då, gällande till exempel poströster, gällande elektronisk rösträkningsutrustning och så vidare. Och det är den 18, det är den här veckan alltså, det är den 14 idag, då ska det här vara redovisat. Och det är ju inte så mycket att diskutera om. Det finns teknisk bevisning på den saken. Så det går ju inte att motsäga. Och vilket som leder till vad nu i det här, de här dygnen, och vilken, så att säga, sekvens man väljer att spela ut först ur de här parallella perspektiven, det är ju kanske inte alls lätt att uttrycka sig om. Men säkert är i alla fall att man har gjort dem överväganden som bygger på vad som är farligast på kort och lång sikt enligt den här gamla vanliga bedömande mallen då, och man har faktiskt folk som är ganska rutinerat på att hålla på med den typen av frågeställningar och hanteringar, och det kommer att visa sig också
det här är någonting som gör att julen kommer bli någonting annat än vad vi någonsin har med om, helt enkelt. Och ovanpå det har han då så att säga utfärdat ytterligare exekutivorder, och så att säga en del i det här är att göra det här till en rent militär fråga då, och därför har man så att säga bytt ut den här chefen på Pentagon för att så att säga få en militär styrning på det här som ligger utanför den så att säga presidentiella också. Och ja, det är väl ingen kanske dum grej. Även om man så att säga är överbefälhavare då, kan man ju låta den gå för sig själv då, om man nu känner sig trygg med det. Och med det så, ja, vad ska vi säga? Det här är ju spännande tider. Och vi är tacksamma för att ni som vanligt tittar på det här och att ni ber era vänner, ja, som vanligt, prenumerera bara. Ja, och att ni stödjer oss på Swish och Patreon med gåvor och bidrag, och som vanligt att ni fördjupar er. Det här går bra, vi kommer att ta det här, och jag är förkyld, och jag har inte varit förkyld på åratal sådär. Men ja, vi får väl önska en trevlig måndag, så hörs vi väl om inte annat på onsdag. Trevlig måndag kväll.